Men om du måste välja då? Kiss, sperma eller bröstmjölk? Nej, men nej, nej, om du måste välja. Vad händer nu? Med sperma? Kiss, det var väl ingen sperma eller bröstmjölk? Ja. Du måste välja. Du ska inte svälja det. Jo, hon ska svälja det. Det kan vara farligt. Jaha, alltså. Ja. Men jag tycker så här. Kiss hade jag valt. Alltså inte. Jag hade lätt valt bröstmjölk. Ola, eller ja, men kiss bra. Före. Nej, men kiss längst men ner. Ja, exakt. Känner man den med spermierna? Vad sa du? Känner du den med spermierna? Ja, du känner personen. Vad sa jag här och säger? Jag ber om ursäkt. Ja, jag ber om ursäkt. Du väljer spermier. Nej. Snälla Katrin. Men jag gillar att ni sätter ribban ändå. Är det här, vad är det första andra dagen på jobbet? Ja, men det är bra. Tydligen.